Nästa, vi ska titta på den här uppgiften. Grafen visar vad det kostar att anlita två företag, A och B. Vilken grundkostnad har A? Vi ska titta på den röda. Linjen, så har vi grundkostnaden för A är ju, om den här är 200, så det måste vara 400 där, det måste vara 600 där. 600 kronor. Det måste vara samma intervall. Så 0 till 200, 200 till 400, 400 till 600. B. Hur stor är den fasta avgiften hos B? Den här frågan och den här är likadan. Men då pratar vi bara om A och B. Så den B är ju har 200 kronor fasta avgift. Okej, okay, C. Är det sant att det kostar 1000 kronor att anlita A för 2 timmars arbete? Så vi ska titta på den punkten. Och det. Ja, svarar vi. Det kostar 1000 för 2 timmars arbete. D. Vad kostar det att anlita B i 3 timmar? Okej, okay, så vi ska titta på den röda. Den blåa menade jag. Så har vi 1200 där, 1400 där. Det måste vara 1400 kronor.